Användning av olika program. Klipparen går ej in eller ut från laddstationen. Vad gör du när roboten inte går in i laddstationen eller om den står i laddstationen och inte går ut och klipper? Kontrollera först laddkontakterna och putsa dessa. Kontrollera även om det lyser grönt i lampan i laddstationen. Parkeringsläge eller hemläge. Så är din City eller Life-robot inställd på parkerad. Väljer du Mode, huvudområde och trycker OK. På Sileno och Sileno Plus väljer du Start och huvudområde. Står roboten på biyta, kör den ut ur laddstationen och väntar på att du ska lyfta den till det området där du vill den ska klippa. Sedan ställer du den där och trycker på start. Område B på denna ritning är en biyta där du ställer roboten och trycker på start. När roboten är färdig med biytan måste du gå tillbaka och ställa den på huvudyta igen för att den ska följa schemat och sen trycker start. På Sileno och Sileno Plus väljer du start och huvudområde. Stäng där efter luckan så kommer roboten att följa sitt schema.